Klippte du racken? Ja, jag gjorde allting själv. Du har inte ens en chans åt mig, Bingis. Va? Är du också en väsen? Hur länge sedan var det? Jag födde Bingis från 8-9 år gammal till jag var 15-16. Säger, du får plus 2,5 av mig. Vad hade du för rack? Vad hade du för sax när du klippte racken? Stiga. Jag hade all utrustning. Vet du hur jag fixade gummina? Det fanns en affär som hette Teamsportiga. Jag hade studerat allting. De hade de här fetaste femstjärniga gummina. Du känner inte dem? Ja. Det var inte alla som vi tillgång till dem. Bara ett gummi kostar typ 180 spänn. En gång i gymnen med skolväskan. Jag har inte så tog. Så du baxade? Jag har säkert 50 gummina. Och sen hade jag så här stiga grejer. Allt proffs. Jag spelade propagandan på den delen. Propagandan. Det var en turing som gick en gång var tredje månad. Jag lovar, jag minns motståndaren. Han hette John Dahlman. Han var från Vikingstad. Vi hade värsta duster. Jag gick till kvartsfinal, semifinal. Jag var duktig alltså, men jag nådde aldrig till finalen i propagandan. Men den här Dahlman mötte jag. Det var lite rund kille. Han hade pappan på läktaren varje gång. När han fick två dåliga bollar, då kommunicerade pappan. Är du med mig? Jag glömmer inte de här grejerna. Men du, ni måste känna till Stenberg. Mattias och Mårten. Ja, spela mot dem. Spela mot dem gjorde jag. Både Mattias och Mårten. Norrkopensan. Jag hade ingen chans. Där hade ingen chans. Nu känns det som du är favorit i. Nu är det nog ingen chans.